Det var en bild på när vi byggde hus där, ja. Men nu går jag tillbaka till vårt torn. Sa du? Det är ljud, ja. Jag har fixat det. Och springa i trappor. Det är det vi mest gör. Det är det vi, nej, jag är ironisk. Det är det vi mest gör i det här spelet. Vet du, vi kanske... Nej, just det, hjälper inte. Har vi någon kol här? Nej, jag funderar på om vi ska bygga en ugn. En sån spis lite högre upp också. Så att vi kan smälta, så att vi kan göra såna här grejer lite högre upp i tornet också. Så behöver vi inte springa ner i källaren varje gång vi ska hämta någonting. Oj, om vi gör så här. Så tar ut all kol vi har. Och allt glas vi har, all sand. Så tar vi med oss den. Så bygger vi en sån här där uppe. Just det, och sen ska vi också bygga glasrutor. Så. Och sen, oj, sen bygger vi en sån. Jag ramlade. Sen bygger vi en sån spis här uppe också. Vi har byggt det så stabilt. Det är därför det inte lutar.
Så. Ska vi bygga en ugn här uppe. Fast bygga en ugn så kanske man behöver en sån här. Där har vi den. Så. Så gör vi så här. Ställer. Ta bort yxan där så länge. Så, och så sätter vi in den kolen vi har. Och så fortsätter vi helt enkelt att elda. Så att vi har mer glas nästa gång. Så behöver vi inte springa ner till källaren och hämta glas. Ja, det ska vi göra. Och när vi har byggt trappavtag så ska jag hämta tandborsten och borsta mina tänder. Då blir det en liten paus. Just det, trappa på riktigt, ja. Trappa for real. Precis. Då behöver vi göra så. Så måste jag hämta. Måste jag bygga lite trappor. Där. Ah, det är lika bra. Lika bra att bygga på. Ja, vi har bara en steg så det räcker inte för en hel sträcka liksom. Jag vill inte ha den upp och ner. Nej, men. Nej. Sen har vi inte så mycket trä här. Så det kommer svårt att några större tak. Vi kan ta det träet vi har där först. Så. Har vi någon mer trä här? Vi har ju de bitarna. De kan vi ta. Så kommer det se helt sick ut. Faktiskt lite svårare att placera. De kan liksom hamna ett steg under. Så, sen har vi jord. Innan vi fixar färdigt det här så tror jag att vi gör så att plockar ut den, plockar ut glaset och så ska jag fixa lite bättre verktyg så att vi lite snabbare kan gräva och sånt sen. Ta en liten paus här uppe bland månen. Titta på månen. Och så ska vi borsta lite tänder, Alice.